Dancing stage. Exklusivt för er monitortittare så får ni Dancing Stage Fusion av oss så här sent på små timmarna. Detta spel är det absolut bästa Dancing Stage-spelet till dags datum. Det till och med är så bra att det kan konkurrera med de japanska releaserna som normalt är så överlägsna i både kvalitet och antal låtar med mera. Det som är extra kul med just den här releasen är att de licensierade låtarna är numera riktigt bra. Det är kul att dansa till musik man känner igen. Normalt så brukar det kännas väldigt tråkigt, och för er som körde Dancing Stage Fever förra året så är det ju väldigt blandade känslor om man tyckte om det eller inte. Det märks verkligen att Konami har lyssnat mycket på feedback som de har fått under det senaste året, just då från Dancing Stage Fever, men ändå vid andra releaser. För folk har ju också sett att releaserna ute i spelhallarna har ju alltid varit snäppet bättre ändå än hemmaversionerna. I detta fall däremot så känns det riktigt bra. Grafiken är på topp, musikvideorna är väldigt vackra. Och så har de också lagt till, för er som har bioljud, Dolby Surround Pro Logic 2, vilket påverkar en hel del. Det blir ett betydligt mysigare ljud, ett fylligare ljud helt enkelt. En annan väldigt rolig nyhet är att du kan antingen använda iToy-kameran eller så kan du spela med hjälp av mattan och spela såna här små minispel. Samt att det finns ett speciellt utmanarläge för en eller två spelare. Det kommer vi gå in på mer i ett kommande recensionsavsnitt av Dancing Stage Fusion.